välkommen till Jonken denna vecka. Vad tycker du om elevens val? Det är bra. Tycker du om att laga mat? Ja. Vill du ha haft något annat att göra? Idrott. Vilket är din favoritmat? Det är pizza. Vilken dricka vill du ha till pizza? Cola. Tycker du om att vara här i högstadiet? Ja. Vad tycker du om Jonken? Det är bra. Jag brukar kolla. Tack för att vi fick intervjua dig. Hej då. Och nu har Jessica och Julia besökt optiken Totti i stan. Vad heter du? Mitt namn är Charlie Råberg. Och tycker du om att jobba som optiker? Jag trivs väldigt bra, det gör jag. Och varför valde du att utbilda dig till optiker? Varför jag valde det? Det är en svår fråga. Nej, men jag är ju nästan uppväxt här inne. Och först pluggade jag till kock. Och sen så tycker jag är ganska trevligt för att man träffar mycket folk. Och sen är det både undersökningar, slipa och montera glas och butiksjobbet. Och vara i butiken och träffa ännu mer folk och visa glasögon och sådär. Och hjälpa folk och se bra. Mm. Det är trevligt. Och vad rekommenderar du att man har för märke på glasögon eller så här? Märke på glasögon, det är svårt. Det viktigaste är att de passar i dem. Mm. Och att man väljer ett par bra glas framförallt. Det kanske är där man märker störst skillnad. Hej, nu är vi i Optica Tottis butik. Så här ser det ut här. Och vilken ålder tror du är vanligast att man får glasögon? Vanligast? Om jag säger kring 40 där. Mm. Då får ju de flesta människorna ett par läsglasögon eller någon form av hjälp för att kunna läsa. Men över tonåren är nog vanligast att man börjar. Och tycker du att barn under 10 år kan ha linser eller ska det? Rent generellt så finns det ju ingen ålder på när man säger att man ska ha eller inte ha linser. Utan det är mycket hur mogen man är som person. Det finns ju de som är 15 som inte ska ha linser för att de inte kan sköta dem. Och det finns ju de som är 9 som är jätteduktiga. Och sen är det väldigt viktigt att föräldrarna hjälper till att sköta det. Och vilken ålder tycker du att man kan börja använda det? Kring 15 är nog ganska vanligt. Är det svårt att jobba som optiker? Om man kan saker så brukar det inte vara så svårt. Men ibland så kan det komma komplikationer som man kanske inte riktigt vet vad det beror på. Så då gäller det ju att kunna ha metoder för att hitta det. Och lösa det. Och ibland får man rådfråga andra kollegor och sådär för att göra det så bra som möjligt. Okay. Hur ser det ut inuti ett öga? Inuti ett öga då? Ska vi se. Tar vi upp en tavla här. Och det man ser här det är ögonlocken. Och sen är det hornhinnan som ligger här. Och sen är det ögats lins lite längre in. Och hela detta inne i ögat här, det kallas glaskroppen. Och det är som en geléformad massa som håller formen på ögat. Och här kommer synnerven in. Med alla nervtrådar och så till ögat. Om man idrottar mycket, tycker du det är bättre att man har linser då? Vissa idrotter underlättar ju att man har linser. Slippa ha glasögonen som är i vägen och så. Men simmar man så kan det vara dumt att ha linser för då kan ju linsen lossna i vattnet. Ja. Så då kanske man har ett par simglasögon med styrka eller så istället. Vi visar lite till hur det går till att slipa ett glas. Sätter vi igång maskinen här. Om man har glasögon, tycker du det är viktigt att man passar i dem då? Det tycker jag. Fast viktigast är att man ser bra.
Hur vet man vilka glas eller styrka i glasen man ska ha? Det är ju alla de här testerna vi gör under undersökningen då. Vilket märke brukar kunderna köpa mest? Det var svårt. Det vet jag inte. Tack så mycket för att vi fick intervjua dig. Tack så mycket. Och detta kallas en förrotter. Och här har vi massa olika typer av glas. För att komma fram till vad man har för synfel. Och sen har jag ett biomikroskop. Som jag lyser in i ögat och kollar så att allting ser fint ut. Och nu blir det en djurfråga med Simon. Förra veckan hade jag en djurfråga. Då var det bara en som svarade. Nu kommer veckans djurfråga. Vilket djur har jag bakom mig? Kan du gå in på en hemsida? Kan du rätt gå in på en hemsida så kan du svara och vinna 40 kronor på presentkort på Konsum. Över till nyheter med Rasmus. Asta 88. Kvinnan bröt lårbenet. Flickorna stängde av torrkokande kastrull och larmade grannarna. Tricks med Mustafa. Tjena, det här Mustafa med veckans tricks. Denna veckan ska jag en bakåtvåg med skruv. Jag heter Kjell-Marco och jag ska utmana en i Lukas i 4B. Tack för att du har tittat på oss denna vecka. Glöm inte att titta på oss nästa vecka.